Idag tänkte jag vi skulle prata lite om samhället. Horndal då nämns första gången i skrift redan 1367. Då ståthållaren i Dalarna Karl Ingbjörnsson köper ålafisket här i Horndal. Det står då i skriften Hornadal. Horna då, det är ett gammalt uttryck för å med horn. Alltså ån slingrar sig fram genom landskapet då. Så namnet Horndal då kommer utav just det här då. Plus att det ligger då i dalen mellan Fornbyklint och Garpenbergsbergen. Järntillverkningen här fanns ju då långt innan brukets tid. Bergsmännen hade flera hyttor och hamrar efter ån ner till Dalälven. Men 1650 då så startar en ny tid i och med att Isak Kock då startar Horndals bruk. Själva samhället var väl inte så mycket att hurra för. Det arbetade på i åren då 1656 fram till 1840 ungefär 17 personer på bruket. Varav 12 var smeder. 10 personer jobbar på hyttan i Valla. Och var det brist på vatten då som det har varit i sommar här, så stod ju hamrar och härdar stilla. Allt gick sin stilla lugn som det står i Fagersta bruks historia. Så verksamheten på samhället var ju inte speciellt stor, lär man ju säga då. Men 1840, då tar utvecklingen fart. Bruket ökar produktionen och därmed så växte ju samhället. 1890 så jobbade 260 personer här i Horndal. Bostäderna fanns här i närheten av bruket och plus i Horndalsbyn. Och vi ser ju bakom mig här då en av bostäderna som finns kvar faktiskt övra bruket. Det var från början 3 bostäder men det är en kvar. Och lite längre upp i backen så ser vi ju förvaltarbostaden. Vid sekelskiftet omkring år 1900 då så kom egna hemsrörelsen till Horndal. Smederna gick till patron på bruket och ville köpa mark på västra sidan av rossen. Men bruket sa nej. Smederna nöjde sig inte med det där utan man gick till bönderna Ingeborgbo istället. Och där fick man napp. Ingeborgbo-bönderna ägde marken uppe på åsen här. Så därför så ligger Horndal där det ligger idag. Villa Hed var ju tidigare bönderna i Ingeborgbos mark. Då. Ja, då har vi förflyttat oss en liten bit närmare det gamla centrumet. Och bakom mig här så ser vi en monumentalbyggnad kan man väl nästan säga. Det är ju den gamla banken. Det fanns ju då intressenter här på samhället som tyckte att nu hade samhället vuxit så pass att nu skulle vi ha en bank här. C.A. Hero var ju en av de största tillskyndarna av en sån här idé. Och man lyckas faktiskt få hit en bank. Men var skulle banken ligga? Ja, man hade faktiskt förberett så pass att man hade kört fram grundstenar uppe på trekanten i det nya centrumet då så att säga. Men då lade sig bruket i diskussionen och tyckte att inte kunde banken ligga där i utkanterna utan det skulle ligga lite närmare centrum. Så därför så står byggnaden där den står idag då, alltså i närheten av det gamla centrum. Den första bankiren som jobbade här, han hette Westin. Horndals samhälle då växte och var som störst på 1920- och 40-talet. För i mitten på 1920-talet så jobbade faktiskt 520 personer på bruket här. Och då räknar jag in jordbruket också. Utbudet på service var stort. Antalet speceriaffärer till exempel översteg 10 stycken. Det fanns slakterier, järnhandel, ett par bokhandlar, kaféer med bageri, skoaffär och sytillbehörsaffär med mera. 1951 så byggdes det första
hyreshuset på Västra Villahed, och sedan dess så har ju flera tillkommit. Bebyggelsen spred sig västerut, både med villor och hyreshus. 1950 så bodde det 1900 personer här i Horndal. Och 1970 så hade det ökat till 2300 stycken. Men sen vände kurvan. Och idag så är vi cirka 1200 personer kvar. Vad gäller service, vad har vi då kvar? Ja, en ICA-butik, två pizzerior, ett glasmästeri faktiskt. En loppis och en kiosk. Och Lena och Roger Lind kämpar kvar med sin elaffär. Allt annat har fått ge vika för den så kallade utvecklingen. Under min livstid så har samhällsbilden förändrats totalt. Man kan ju undra, hur kommer det att se ut 2050?